Oj, vilken variant av Tillberga som resulterade i att man tar ledningen på sin Johan Sundqvist. Tappar han bollen och Fridolfsson som är en säker målskytt sätter tvåan för Tillberga i den 30:e matchminuten. Så gör Fridolfsson sitt andra Kalix. Han tvingas ju hem långt, långt, långt hem och har ingen att spela till. Och då kan det komma en vändning här av Tillberga som sätter den i mål och gör 0-3 strax innan pausvilan i den 40:e. Men domaren stod ju bra placerad och det innebär att Kalix får sin 11:e hörna nu och kommer från höger där Johan Sundqvist skjuter i mål och 20, det är de två som toppar den allsvenska skytteligan. Sundqvist skjuter där istället och sätter den och Kalix reducerar och då är också Johan Sundqvist uppe på 20. Försöker spela snett inåt bakåt där och andra vågen följs upp också av Åkerholm, junioren. De lägger in det centralt och nu kommer till stolpen, men på returen så sitter ett fint rus av Tillberga spelarna. Då behöver inte målvakten Burberikam ingripa på den bollen. Kalix tar tillbaka den, kommer det ett avslut. Den här gången sitter den uppe i nätet. Tillberga tappar bollen i mitten och då kan det straffa sig när Johan Sundqvist kommer igenom. Kan han gå på avslut? Johan Sundqvist skjuter i mål! Johan Sundqvist